Idag tycker jag att det är dags att så våra rödbetor. Och det gör jag så här. Det allra allra bästa tycker jag är att direkt så rödbetor. Det är bara jätteonödig extra grej att hålla på och förodla. Och det blir verkligen inte ens bättre. Så här gör jag då. Jag helt enkelt gör en rad som blir ungefär 2 centimeter djup. För det är så djupt som rödbetsfrör vill hamna i jorden. Sen så förvattnar jag den. Och innan jag då sen tar och lägger ner fröna. Ungefär 3-5 cm är lagom avstånd mellan att så de här rödbetsfröna. Det går också att bredså rödbetor. Men om du odlar i rader så låt det vara mellan 30-50 cm emellan de här raderna. Platsen som du väljer för att odla dina rödbetor på ska gärna vara öppen och solig. Men lite skugga kan också funka. Jorden ska gärna vara näringsrik och mullrik och fuktighetshållande. Och gärna syrerik och absolut inte våt eller kompakt. När rödbetsplantorna sen börjar komma upp, luckra helst jorden runt plantorna. Och gallra direkt vid uppkomst om du råkat så för tätt. Det tar drygt 2 månader efter sådd tills det är dags att börja skörda dina rödbetor. Och rödbetor kan även ätas rårivna och fröna kan groddas. Och även blasten är faktiskt ätbar. Rödbetor kan odlas över hela landet. Och kan stå kvar i landet ända in på hösten, ända ner faktiskt tills det är ända till -8 grader. Och då vill helst ha en jämn tillgång på fukt. Knep nummer 1. Är att så inte rödbetor för tidigt. Det är jättelätt att göra det. Men så där från början av maj till slutet av juni är lagom. Sår man dem för tidigt däremot så går de istället i stock. Alltså de går i blom istället för att sätta den här rödbetan att utvecklas. Den som man liksom är sugen på att skörda. Nummer 2. Lägg gärna de här fröna i blöt ett några timmar före sådd. För då gror de snabbare sen. 3. Om du tänker att dina rödbetor ska lagras, låt dem då snälla stå kvar i landet till alldeles strax innan frosten. Och sen klipper du av ända ner till 5 cm av blasten innan du tar upp och lagrar dem svalt, men inte i minusgrader. Snälla, snälla, klicka jättegärna gilla här nedan, då blir jag så himlans glad. Och så ses vi igen imorgon i nästa odlingstv-tips. Hejdå!